Vi ska börja titta på deriverbarhet för sådana här komplexa funktioner då. Och deriverbarhet är ju att derivatan existerar. Och det kommer vara nyckelbegreppet i den här kursen. Alltså kursen i komplex analys handlar om analytiska funktioner, och det är funktioner som är deriverbara. Och så det är nyckelbegreppet, men det finns flera andra begrepp. Vi har regulär, eller att Cauchy-Riemanns ekvationer är uppfyllda. Vi har begreppet holomorf och vi har begreppet analytisk. Och vad vi kommer göra i den här kursen är att visa att faktiskt alla de här begreppen är samma sak. Det är samma begrepp. De är ekvivalenta. Och det görs då i ett antal olika satser i boken som vi ska bevisa och som ni ska kunna då. Och deriverbarhet är precis som vi har. Alltså det är en sån här kvot då. F av z plus h minus f av z genom h. Det är ett gränsvärde som ska existera. Det är deriverbarhet. Och Cauchy-Riemanns ekvationer, det är ett par, det är två stycken partiella differentialekvationer. Så att, och det första vi kommer göra, det är att bevisa att om den är deriverbar, så uppfylls de här Cauchy-Riemanns ekvationer. Jag ska skriva upp dem, så ska vi se här. Så Cauchy-Riemanns ekvationer, de ser ut så här. Så att vi har två funktioner u och v, och de ska uppfylla de här. Och det är så att den här funktionen f av z är lika med u plus iv. Så att de här u och v, de är real- och imaginärdelsfunktionerna för våran deriverbara funktion f. Så att är den deriverbar, så uppfylls de här. Och sen har vi nästa sats då, som är att om de här är uppfyllda, så är den faktiskt deriverbar. Den här satsen säger att de måste vara uppfyllda och u och v kontinuerliga. För det bevis som vi använder, så krävs det att u och v är kontinuerliga. Men det går att bevisa den här pilarna, Cauchy-Riemann medför C-deriverbarhet, utan att ha kontinuiteten. Men det är mycket, mycket svårare. Okej. Sen nästa begrepp i kursen, det är att en funktion är holomorf. Och det kan vi definiera som att om vi har en kurva i, och så har vi ett område. I det här området så är funktionen deriverbar då. Och så har vi den här slutna kurvan. Så integrerar vi runt den. Beräknar den integralen. Så blir det noll. Så ska det vara för alla slutna kurvor. Så ska den här integralen bli noll. Och då kallar vi den för en holomorf funktion. Och det är också ekvivalent med att det är deriverbar. Så vi har först en sats som säger att om den är deriverbar, så uppfylls det här. Och den satsen förekommer i två varianter, teorem 9 och teorem 12. Det är olika varianter av bevis. Det första använder något som kallas deformation av kurvor. Och det andra använder sig av
Greens sats från, eller Stokes sats från, från vektoranalysen. Och sen visar vi också att om det här är uppfyllt, ja då är den också deriverbar. Det är teorem 18 på sidan 210. Okej. Okay. Och sen den sista varianten då, det är analytisk. Det, och den säger att om man har en sån här funktion så kan man skriva det som en, som en potensserie. Alltså om man har F så, så finns det, nu vet jag att det finns en sån här Taylor-utveckling. Och så om vi deriverar den här i punkten A dividerat med n fakultet gånger x minus a upphöjt till n. N är lika med 0 till oändligheten. Så att varje analytisk funktion är lika med en, sin Taylor-serie, sin potensserie. Och det att en funktion är, kan skrivas på en sån här potensserie, det är ekvivalent med att den är deriverbar. Så bland annat följer det att, att om man har en deriverbar funktion, den är en gång deriverbar, så är den oändligt deriverbar. Det här är något som är väldigt stor skillnad från, från reella funktioner. En reell funktion som är en gång deriverbar behöver inte vara två gånger deriverbar. Men för såna här analytiska eller holomorfa C-deriverbara funktioner, de är oändligt deriverbara automatiskt. Och där har vi också två satser då, som att C-deriverbarhet medför att den kan skrivas som potensserie. Och om den kan skrivas som potensserie så, så är den också C-deriverbar. Så det här är en stor del av kursen. Så en stor del av kursens teori. Sen kommer det in massa mellan här också som är viktigt. Men själva kärnan är de här satserna. Och om jag har en kurs i komplex analys den kan lika gärna heta analytiska funktioner. Eller holomorfa funktioner. Regulära funktioner, det begreppet används inte ofta, inte så jättevanligt i Sverige, men det är också. Och i kursboken så säger man att den här deriverbarheten, det kallar man för analytiska funktioner. Så det, ni kanske kommer känna förvirrade för att det finns flera begrepp. Men alla de här begreppen är egentligen samma sak. Så det är därför som man kan växla mellan de här begreppen när man vill. Då. Så att då säger man att en funktion är analytisk. Ja, då är det alla de här grejerna gäller. Och det är så det är vad vi ska jobba vidare med. Men vi kommer börja med att definiera vad deriverbarhet är och visa att det är ekvivalent med att de här Cauchy-Riemanns ekvationer uppfyllda. Och det är det första viktiga som vi har att göra.